Nej, du får ta korken på den här dunken istället. Kan du tefsa till den låten? Detta är en dokumentär om Robins söndag. Säger du att det var runt 3 sidor i en öl och kräk 7 gånger? Vill du ta någon kort tid, okej? Okay? Det brusar under västen ner och en brännevin. Vi ska dansa hela natten fram till morgon. Så tar vi kjolen nu och vad ljus, det blir mina ögon nu. Han är inte mina. Inte? Nu då? Grognor! Skit vad jag är.